hört mina versioner. Kanske är jag oförskämd när jag sätter ny text till toner. Risken är att jag blir stämd, för det blir sämre när jag gör folks låtar. Det är ett mirakel att ni har köpt låtar. Bra mycket sämre, nu kör vi igång. Ja, det är ju så. Det är ju lite temat i den här föreställningen. Den heter ju Bra mycket sämre, och det handlar egentligen, jag kan förklara det också, det här är liksom tanken, det här är ju liksom Gotland, det här bordet där man sitter och man, ja, ni fattar, här sitter man och berättar för varandra sorgliga saker och gör ett litet klipp, håller en lök vid ögat så det verkar som man är gripen av historien. Och sen sjunger man och har sig. Jag ville ju egentligen vara med i Så mycket bättre. Det var ju där det började. Och jag insåg någonstans när man lyssnar på mina texter att jag kommer ju aldrig få vara med där antagligen. Men jag tänkte, jag kan ju göra om folks låtar i alla fall. Och så kallar jag det för Så mycket sämre. Det var tanken. Och jag tänkte att det är bra. Det är ett bra sätt att kanske få Så mycket bättre gänget att intressera sig för mig. Bara det, precis. Då blev det helt tvärtom. Då blev det lite grann som när man, liksom när man var kär i en tjej på mellanstadiet och ville ha hennes uppmärksamhet. Alltså när man själv gick i mellanstadiet. Inte nyligen. Att det vore konstigt. Men och så vill man ha hennes uppmärksamhet, så kastar man en snöboll så här, woo! Så råkar den komma ögat och så hatar hon henne istället. Så blev det lite grann med mig och TV4. Därför att jag fick ju mejl, alltså redan när vi började göra reklam för det här, att, av produktionsbolaget, att de hotade alltså med att stämma mig på grund av varumärkesintrång. Och det var inte riktigt optimalt för min framtid inom Så mycket bättre. Jag fick inte heta Så mycket sämre, och jag sa, men snälla, jag kan ändra alltihopa, men bara kan jag heta Så mycket sämre? Nej, det får inte heta. Så att du fick ändra, heter det Bra mycket sämre. Inte jättestor skillnad. Jag frågade aldrig vad jag fick ändra till, utan jag tänkte att hör de av så är arga, får jag ändra igen, det är jävligt mycket sämre. Eller? Varje gång jag ändrar namn, sjukt mycket sämre. Men ja, så ser det ut i alla fall. Är det någon som har rest långt för att komma hit? Jag vet att många kanske kände till att det här kan vara sista gången. Jag vet att någon har åkt från Söderhamn. Var är du? Va? Hallå? Någon som har åkt långt? Var? Umeå. Var det någon som sa Jokkmokk? Fan, har ni ens kommunikationer därifrån? Jag kom hit på en ren. Skönt. Coolt. Vad glad jag blir. Hade du åkt tunnelbana förut? Nej. Provar du det idag? Hur var det då, tyckte du? Det var fränt. Ja, men ändå. Det är så jävla bra att komma från Jokkmokk, för nöjerna blir så billiga liksom. Det är 35 spänn att åka två stationer. Det var fränt. Jag är så bortskämd. Jag hatar tunnelbana. Jag kan säga en grej som händer. Alltså, ibland blir det så att man hamnar ju så otroligt nära en person som jag absolut inte känner. Så, och det är en onaturlig situation. Jag stod ett par veckor sedan, stod så här nära en kvinna. Alltså mitt emot varandra. Så här, åh, så jävla nära. Och hon var lång som fan. 1,90 liksom. Amazon-kvinna. Så det var inte så att vi hade ögonkontakt. Utan jag kollade rakt in i hennes dekoltage. Och jag står så nära. Alltså det luktar mjölk så jävla nära. Jag känner så här, det här är väldigt det känns stelt. Inte stelt som du tror nu från Jokkmokk, utan situationen kändes stel. Men när man står så här, jag tänkte, om jag tycker det här känns skevt, hon måste tycka det känns helt stört. Och mycket riktigt, efter bara en liten stund så säger hon så här, ursäkta. Hon kollar ner så här, måste du stå så otroligt nära mig när det bara är vi i vagnen? Ja. Hade hon en poäng? Det hände sällan i Jokkmokk. Det var ett så kallat ljugskämt här i början. Jag hittade på lite, det var inte bara vi i vagnen. Det var en gubbe längst bort som satt och filmade. Men ja, vi brukar ju göra så i den här föreställningen att vi tolkar andras låtar. Och varför inte bara kicka igång med en så att vi känner oss lite sköna. Och det är så här att
Jag börjar med en tolkning av en känd låt av Niklas Strömstedt som jag tycker... Niklas verkar vara en väldigt mysig person. Man hör vissa låtar av honom så får jag känslan av att han har ett mysigt liv, Niklas Strömstedt. Att han är med om något härligt så blir det bara en gullig sång liksom. Och så alla bara, ah. Jag fattar inte hur man har så mysigt. Alltså jag har inte så mysigt. Jag kan inte göra så. Han kan ju åka ut på Lidingö en sommar, en dålig romans, köra på en fågel, det blir ändå en gullig visa. Det är imponerande. Jag gjorde om den till lite mer vardagsrealism sådär, så som jag tycker livet kan vara. Du kom till mig. Våren var som vackrast när du kom till mig. Om jag vetat vad jag vet nu när du fanns hos mig. Nu är det för sent. Förvånade satt vi på balkongen när vi däckade. Du la någonting i drinken så vi slocknade. Någonstans på ditt golv. Och när jag vaknade var rummet ljust och gatan utanför var ju lika fullpackad och rusig som jag. Och i en säng på tredje våningen drack jag Resorb med Alvedonen. Du hade en trumpet och du spelade. Jag lackade den sommaren. Vi åkte ut på Lidingö och hem igen. Vi körde på en älgtjur och begravde den. Fy fan vilket jobb. Vi fick åka till Claes Olsson, köpa jättestora spadar. Sen grävde vi nog jordens största grop. Vi hämtade pannlampor och vatten. Och fast vi grävde hela natten så stack en del av älgen upp. Önskar vi kört på en tupp den morgonen. Dig där vid gropen sista morgonen. Du hade din trumpet och du spelade. Jag lackade. Men det händer att jag går förbi gropen som ni ligger i. Det händer att jag minner mig tillbaks hur jag blundade och skrattade. Jag täppte till och krattade. Jag undrar vad du tänkte på. Jävlas med trumpet och så. Den morgonen. Jag minns dig där i gropen sista morgonen. Det hände något på natten och på morgonen. Var allting förbi. La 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 la. La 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 la. Det är bra publik idag. Det är jag som är bra, vad gullig det är. Min brorsa. Nej. Så här är det, det finns många skäl till att jag vill vara med i riktiga Så mycket bättre. Och det ena är ju att jag har så tre barn, varav två är ganska små. Och det är rätt intensivt om man säger så. Och det hade varit jävligt nice att bara åka iväg en vecka. Det är det huvudskälet egentligen faktiskt. Så här. Hej då. Men det är intensivt. Det är höst nu. Jag är kluven till hösten. Hela sommaren så tycker man det är nice med sommar. Men samtidigt så här, det är lite intensivt. För det är sommarlov för alla barnen. Och det bara pågår bara en dag efter dag efter dag. Och när hösten kommer så här, man kan lämna in dem i förskolan. Och det är lite nice. Men också kluvet för att första dagen man lämnar in dem. På riktigt, första dagen. Ett A4-papper där i tamburen. Vi har löss på dagis. Man bara, första dagen har de löss på dagis. Det är inte ens rimligt. De bor, hela sommaren bor lösen där. Bara väntar på värddjuren ska komma tillbaka. Första dagen bara, så här. Och
Ja, men det blir så jävla intensivt. Och så, då är man alltid, det är skit. De drar hem liksom löss och springmask och ebola och hela skiten. Man är alltid sjuk. Och förkyld. Ungarna är förkylda. Min minsta, hon är 2 år. Hon har en konstant snorkråka i näsan som piper när hon andas. Ni tänker att det kanske inte är så farligt. Jo, det pågår. Alltså det är som en jävla näsflöjt. Det går inte att snyta en 2-åring. Har ni försökt? De har ingen lungkapacitet. De är som en överkörd igelkott. Man försöker bara ta i. Hon bara... Man bara, nu drog du in den lite grann. Den bara sitter konstant. Och så kommer hon in till mig på nätet. Och hon är skitgullig. Hon lägger sig liksom i sin lilla näsa mot ens öra. Och så här, och andas så här orimligt ofta också. Som en hamster. Och det bara... Man tänker där... Och man bara... Ska det vara så här? Ska du andas så här ofta? Det enda sättet att somna är att vänja sig. Det kan ta en timme att vänja sig vid det här konstanta. Det värsta som händer någon gång ibland så hostar hon till eller nyser till och den byter position. Just när man har vant sig så blir det en ny ton. Får man börja om? Alltså, i natt låg jag och tänkte så här, kan man gå till en kirurg och operera ut en snorkråka? Det känns som slöseri med vårdresurser. Eller bara gå till en musikaffär och stämma näsan på henne. Så blir det en fin ton. Ja, men man är alltid, de är sjuka, men inte lika sjuka som jag blir. För det är barnbaciller. De tål ju det här. Liksom. Själv, det är jag som... Förra hösten så hostade jag. Liksom, började i september. Nu har jag klarat mig lite bättre. Jag började i september. Jag hostade oktober också, november, fick medicin. December, fortfarande hosta. Januari, fortfarande svinsjuk. Och jag hade fått medicin 3 gånger när jag kom tillbaks i april till läkaren. Och då sa han det mest deprimerande grejen jag har hört någon gång. För han kollade sina journaler och frågade, är det sant? Har du hosta? Är det samma hosta? Ja. Då sa han så här. Om du hade varit ett husdjur. Då hade de avlivat dig. Så hela synd det har varit om mig och mitt dåliga immunförsvar. Och i april där, när jag började bli frisk från det där, men jag var så skör, jag hade hostat i 8 månader, liksom, man hade inte sett solen. Jag var så skör så att i april så bet jag av en framtand. Det här är en plasttand nu halva här, kostade 2900 kronor på Folktandvården, tack för det. Ni tänker så här, ja men du bet in hårt. Nej, jag åt banan. Det är helt orimligt, jag vet. Men jag åt banan och jag kände så här, det är något hårt i den här bananen. Åh, det ser som en tand. Det är för fan min tand! Som bara gav upp. Nej, jag har inte sett solen på 8 månader. Hej då, så här. Och då blev jag så provocerad av en grej som min fru sa till mig. För att det var våran 5-åring, hon hoppar i trappan. Hon vill se hur många steg hon klarar av. Så här, kolla, jag kan hoppa 3 steg. Så här, man bara, wow, talang 2018. Men hon ville ha uppmärksamhet och så här. Men min fru då är lite harig och hon säger det här som provocerar mig så mycket. Akta, du kan ramla och slå ut framtänderna. Och jag står där med min jävla plasttand. Just att hon är 5 år, hon ska snart tappa den jävla tanden. Det är mjölktänder, jag förstår inte. Det är det bästa som kan hända att hon slår ut dem. Det är bara, så kommer det ut bästa, alltså reservtänder. Det provocerar mig så mycket att de här perfekta barnen med immunförsvar som är så bra, de har reservgrejerna. Och det är jag, alltså alla vi vuxna som bara jobbar och sliter och aldrig får sova. Vi skulle ha reservgrejer. Får man lite ont i knät, bara ingen fara, det är bara mjölkknät. Alltså du vet, en sån här grej. Jag börjar få lite tunnare hår nu, man fixar och trixar, det ska inte synas. Men fatta vad nice för självförtroendet om någon skulle säga, Thomas, du börjar få tunnare hår. Man bara, ja men det här är bara mitt mjölkhår. Det här ska av nu, det här. Sen kommer det ut ett kraftigt jävla hår, mitt riktiga hår. Nu ska jag parse så jag är 97 med det där jävla håret liksom. Kanske onödigt med parse, men får passa på. Eller på den tiden man var ung och singel och någon undrade, du inte orolig för det här med könssjukdom? Man bara, nej, det här är bara mjölksnoppen. Jag passar på nu faktiskt. Samlar på med alla möjliga sjukdomar. Sen ramlar den av och så är man frisk och kanske immun. Och bäst av allt, sen kommer ut en kraftig jävel efter det. Så, ja, nu ska man ha det här. Sitter den här med något drömskt i blicken här nu. Är det så? Jag tror alla killar tror jag någonstans på individnivå tycker ändå det skulle vara en ganska kul grej att byta ut sin grej mot en liksom 2.0. Men samhällsmässigt skulle det bli väldigt oklart. Tror jag. Alltså det skulle inte vara...
Alltså ingen skulle vilja ha mjölksnorren kvar. Det skulle ju vara att man, kommer ni ihåg när man var liten och ville tappa tänder för att det var så häftigt. Man nästan inbillade sig att den var lös. Man, jag tror fan den är lös den här. Och man vickar och vickar. Så skulle det bli med mjölksnoppen. Att folk på arbetsplatsen. Det blir farligt. Sitter en busschaufför. Varför kör du bara med en hand? Nej, jag tror fan den är lös nu den här. Osäkert. Man vågar knappt öppna en dörr för någon kan ha bundit ett snöre i handtaget på andra. Jag tror den är lös. Rekord. Det är ofräscht. Man går hem med en kompis. Jag tar ett glas vatten. Du, det är en snopp i glaset. Ja, jag väntar på kukfen. Man brukar få 20 kronor. Vet. Farsan smyger in på natten med 20 lapp och lägger i. Så äckligt. Ska du spara den där intensivsask nu? Ja. Nej, men jag hade behövt åka iväg en vecka, det tror jag. I den här showen kommer jag att tolka alla möjliga låtar, men jag tänkte bara ta avstamp i hur det skulle låta om jag var med i förra säsongens, ja, den senaste säsongen, Så mycket bättre. Och då tänkte jag på en tolkning. Kikki Danielsson var ju med. Idén till den här tolkningen var, min fru är väldigt social, hon bjuder hem folk som, jag vet inte om det är bara vi, men vi får hem mycket folk som inte tål saker att äta. Alltså, du vet, vi hade någon jul där liksom folk kom och inte tål, ni vet, någon tål inte gluten, någon tål inte laktosen, någon tål inte det ena, inte nötter, någon tål inte salt. Man bara, vad fan är frågan om? Liksom, ja. Då gjorde jag om den här lilla Kikki-prylen. Ja, Kikki Danielsson. Vi gjorde om några där. Det var ju Erik Saade, det var ju med också. Jag gjorde om hans manboy lite grann snabbt. La upp det på YouTube faktiskt. Manboobs, manboobs, ingen vill ha manboobs. Men det är så satans gott med chips. Grillchips, dillchips, sour cream and onion chips. Det är faktiskt värt med manboobs, manboobs. Ingen vill ha manboobs. Men det är så satans gott med chips. Vi fick ta bort det från YouTube. Omgående. Ja, det var... Produktionsbolaget hörde av sig. Uno Svenningsson tycker jag mycket om. Det blev en rolig video. Du, jag vill att vi glor på varann. Du, jag vill att vi glor på varann. Oh. Ja, den är också borta från YouTube kan jag säga. Det som hade varit roligast med det här egentligen, det är ju faktiskt att de hade behövt reagera på det här också. Det är ju ganska plågsamt att man blir filmad när någon gör... Ja, man har ju sett vissa verk nästan skända, så folk sitter ändå bara... Jag hade vetat att det fanns där, du vet när man handlar någonstans finns det alltid en sån här glada, sura gubbar man får trycka på vad man tyckte. Alltså anonyma undersökningar. Det hade ju, alltså under bordet på Så mycket bättre att man sitter och klick, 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 klick. Det enda gången jag hade gillat den där undersökningsknappprylen, den sitter överallt. Jag hatar den för att man måste alltid tycka någonting. Alltså, jag var på Elgiganten och köpte dammsugarpåsar. Det är inte en jättestark upplevelse för mig. På vägen ut. Hur upplevde du det här? Och så är det så jävla starka känslor representerat. Någon är helt arg. En gubbe är arg. En gubbe är svinglad och bara skrattar. Om man får den känslan när man handlar dammsugarpåsar, då har någon gjort fel i butiken kan jag känna. Och de yttersta, den är glad och den är lite ledsen. Men sådana jävla känslor. Jag vill ha en gubbe med rak mun som bara, jag bryr mig inte. Klick. En sån. Det sitter ju överallt. Säkerhetskontrollen. Vem fan? De måste få missvisande. Jag tänker, de måste få ganska negativ kritik. För vem fan vågar trycka på den gladaste gubben när man kommit igenom en säkerhetskontroll? Jävligt misstänkt. Man bara... Jag inbillar mig att det sitter någon bakom en sån här glasruta där med, som bara ser ut men inte in. Bara, han verkar glad som fan. Ta in han igen, ta på handsken och bara... Systembolaget har sån här också. Det enda stället som man kan bli så där glad och arg och ledsen på samma gång om man dricker upp spriten innan man går ut precis. Konstigt att det bara finns de känslorna också. Om man går in i en damunderklädesaffär kanske och blir lite småpilsk. Varför finns det ingen sån här gubbe som biter sig lite i läppen? Och klick, så här. Nej, man är bara glad eller arg liksom.
Det är så kul också att, de... Om jag fick vara med där så skulle det bli något sådant möte också. När typ Eva Dahlgren kommer upp på någon skivbolag och bara grattis, du ska få vara med Så mycket bättre nu. Du ska få tolka Pluras texter. Du ska få göra Ulf Lundell och så vidare. Och så och Thomas Järvhedens låtskatt. Och hon bara, va? Vem? Ja, det är de här låtarna du får välja på. Om vi skriver på kontrakt, ja det måste du välja här. Här har du pappas pung. Det kanske är fittlåten, jag vet inte vad du... Men jag tänker att Eva Dahlgren, hon kunde få ta pappas pung för att hon har så mjuka pen när hon sjunger. Pappas pung kula hängde ut. Pappas pung kula hängde ut. Jag fick panik, vad tänkte ni göra min flickvän slut? Jag hade suttit under bordet och tryckt på den glöda gubben. Det var jättebra. Fan bra. Eva. Ja, men hon är bra. Kanske Ulf Lundell kunde få vara med. Han kunde få sjunga min visa som jag skrev om min rädsla för att tälta. Thomas Quick, jag tänker på Thomas Quick. Det sägs han höget holländskt par med cirka 80 knivstick genom duken, genom tältduken. Att bli mördad på det viset vore kuken. Ni kan kalla mig feg eller så, men ikväll får frugan ligga ovanpå. Ja, Ulf Lundell, gröna glada gubben. Jag gillar ju Tommy Nilsson. Han kunde få ta någon av alla mina vackra ballader. Till exempel den som han skrev när min dotter låg i sin mammas mage. Tänk att snart får jag hålla dig i min famn. Tänk att snart får jag lära dig att gå. Tänk att snart ska du hålla din mor i hand. Men först ska hon pressa dig ur fittan. Ur fittan, ur fittan. Hon ska pressa dig ur fittan. Ur fittan, ur fittan. Du ska pressas ut ur fittan. Ja, Tommy Nilsson. Han är bra. Jag har hållit på med stand-up i 20 år i år. Kan ni tänka er det? 20 år. Och under de åren har jag skrivit ganska många skämt. Och alla skämt passar inte riktigt min stil på scenen. Så de har blivit liggande liksom i någon gammal dator någonstans. Till exempel one-liners. Det finns ju komiker som kör med one-liners. Bara en rad. Men det passar inte riktigt min stil, har jag märkt. Men så tänkte jag i den här föreställningen. Jag ska ändå använda testen av mina gamla one-liners. Men eftersom inte jag funkar så bra som scenperson med one-liners. Så får Robin testa dem. Och men... Är de skit så ska jag ha skit. Det är jag som har gjort dem här. Jag har gjort ganska många så vi brukar rulla lite här. Du får ta bara den typ. Ta den översta kanske. Ja. Spännande. Mm. Jag hade inte tänkt bli gynekolog. Men under en praktikplats fick jag in foten. Ja, det är rätt okej, va? Ja. Det funkar inte för mig men ja. Ja, ta en till. Ja, nu fattar vissa här. Det var... den här då. Hon var så överviktig att vi fick sova slev. Ja, det är fyndig. Fyndig. Ja, ta en till. Jag har inga fördomar mot klankultur. Jag lovar på hedersmord. Ja, det märker man lite ansträngt skratt här ute då. Ja. Jag har lite sådär, jag ska säga skämt Tourette. Så att när jag märker att något är känsligt och det här borde man inte skämta om, då blir jag lite sugen på att försöka i alla fall. För att det, och jag vet ju, det är det som är så intressant. Jag har alltså som sagt 20 år i branschen. Men egentligen är det ju så att som komiker får man ju bara liksom skämta. Om man får skämta om minoriteter om man tillhör en minoritet själv. Och framförallt sin egen minoritet. Men jag är liksom en vit medelålders man från Stockholm. Heterosexuell. Alltså egentligen, jag kan bara skämta om katter. Alltså...
det är egentligen där gränsen går för mig. Men alltså svenska bondkatter, inga jävla, du vet, drar jag ett skämt om en persisk katt, då blir det ett jävla liv kanske. Egentligen. Men jag har struntat lite grann i det. Jag tänker, jag skämtar om exakt, men jag skämtar lika mycket om allt, så tycker jag att det känns rättvist. Det är ungefär så det får bli. Ingen särskild agenda, utan bara om allt möjligt. Men jag har tänkt på det. Det är ju viktigt, om man ska vara med i ett så stort underhållningsprogram, att man är ganska bred och att man tilltalar folk. Och så att jag har tänkt ut, om det blir min dag, vad ska jag berätta när jag ska sitta där vid bordet och berätta den här gripande historien som alla alltid har? Och jag har en grej som jag tänkte att jag skulle kunna utnyttja då. Jag har ju en ganska okänd flyktinghistoria i min familj. Så jag provar att berätta den och se om det kanske hade funkat. Om det går att få ett dramatiskt ljus nu så skulle jag uppskatta det. Oj. Nu tänker jag att Eva Dahlgren och gänget sitter här och så. Ja, men det är så här, det är inte många som känner till det, men på 70-talet, slutet av 70-talet, början av 80-talet, så var min pappa skatteflykting. Och ja, det är inte skitstarkt det här, känner jag. Men det var, alltså det påverkade, jag tänkte att det påverkade ändå mig. För det var lite konstigt, alltså vi behövde aldrig flytta utomlands och sådär, men hans pengar var i olika skatteparadis och sådär. Men det var ändå konstigt, man kunde ringa på dörren och skattemyndigheten kom och jag var 12 år och jag fick ha segelbåten skriven på mig och såhär. Det här funkar inte alls, det känner jag. De får verkligen jobba med lök vid ögat. Jag får tänka till. Fan, jag måste komma på en bra grej. Men det är lite så. Det här med att jag kommer på då, idéer som ligger lite så här. De är inte olämpliga, men de känns olämpliga. Till exempel så kom jag på det här. I förra säsongen så var då Sven Ingvars var med. De hade ett specialprogram. Va? Är du här? Sven Ingvars? Nej. De gjorde ett... Han är ju död. Jag vet inte. Tror du på spöken? Mest udda reaktionen nu. Sven Ingvars. Oh! Men alla går igång på olika saker. De hade ett specialprogram om Sven Ingvars. Och då gjorde jag den här lilla grejen, va? Nu ska vi se. Ja, det är trist att fira Ramadan för byns enda muslim. Det fick jag också ta bort från YouTube. Eller hur? Det känns olämpligt, det gör det. Men det är ju inte, det är bara en sann historia. Det är ju skittragiskt om man är byns enda muslim. Och så blir det Ramadan och fest och ser man själv så här. Men det verkar ju obehagligt för att det är jag som sjunger det. Och jag tror att min hjärna har lite så här Tourette's på det sättet. Det kommer så otroligt många så här olämpliga idéer. Alltså, om jag gör en show och jag får 200 bra idéer, det kommer 8000 dåliga. Ibland, och ni fattar inte, ibland är idéerna så otroligt dåliga. Jag tänker, fy fan, vilken dålig idé, vem kom på det här? Ja, det var jag precis. Alltså, som det här. Det här känns direkt olämpligt alltså. Jihad. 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 Jihad är en gång en båt med segel och ruff och kök. Men det var för länge sedan, så länge sedan. Nu den är sprängd. Nu den är sprängd. Vem hade sprängt den? Det var Ji som hade. Eller det känns väldigt Var fan kommer en sån idé ifrån? Och ibland så räcker det med att man ändrar liksom en bokstav i en text så blir den helt förstörd. Och det kan inte göra för nästan. Men som det här liksom. För jag har himler runt hörnet. Det är en bokstav bara. En egen mängel i min säng. Alltså det är så lite, men det blir så dåligt liksom. Jag fattar inte varför min hjärna tycker sånt är kul. Och det är men det är någonstans... Det är ju för att man inte får. Det är för att i Sverige så är det då... det finns olika saker. Bland annat är det då om man skämtar om minoriteter fast man inte är en minoritet skämt själv. Då är det ju ajabaja. Men också det finns en till helig ko att skämta om det. Och det är ju jämlikhet, feminism. Det är ju jävligt känsligt också, va? Och då tänker min hjärna, ja men det vore kul. Men
Men jag är ju själv för alltså, jämlikhet totalt sett. Alltså 100% mer. 110. Jag har ju 3 döttrar. Så för mig är det nog extra viktigt till och med. För att jag är så jädra medveten om det där. Man vill att det ska vara precis lika rättvist för tjejer. Fast lite till nästan. Men ändå så tycker min hjärna... Ni fattar inte hur det har slagit över till och med. Jag skulle flyga till Malmö. Inrikes. Kommer på där vid flygplanet. Och så är det en kvinnlig trafikpilot. Jag kikar in där i cockpiten. Ja, det är en kvinna. Ingen reagerar kanske på det 2018. Men jag tänker så här, för jag ser inte så ofta det. Så jag blir så här, yeah, nu händer det grejer. Jag vill att det ska bli som en amerikansk film. Att alla bara... Men jag får liksom inte med mig planet. Jag känner att det är bara jag. Och jag satt längst fram och bara, vad fan håller jag på? Du vet. Men jag blir så jädra glad. En kvinna ska flyga planet. Sen lyfte vi och så märkte jag då, helvete vad sakta hon flög. Men... Men jag har aldrig sett. Det var 7 plan bakom i luften som låg och tuta och ville förbi. Men hon var så stark, hon bara, jag flyger i min takt. Och vägrade liksom. Det gillar jag. Ni fattar, sådana skämt får man inte dra. Och det är bara för att man inte får så kommer min hjärna på sådant skämt. Men jag är för kvinnorna. Och särskilt när jag flyger så blir jag väldigt uppmärksam på att det borde fan vara rättvist. Det borde vara så rättvist att hälften av flygvärdinnorna ska vara män, så kallade stewards. Nu är det oftast kvinnor tycker jag, och det är lite orättvist för det är ett jävla otacksamt jobb. Jag vill att de ska dela på det. Har ni också tänkt på det att när de drar den här otroligt professionella genomgången av säkerheten så är det ju typ ingen som lyssnar. Men de är lika proffsiga ändå. De står där och det, alltså jag vet ju själv hur känns det att inte ha en publik. Så om ni satt och höll på med mobilen eller satt och sov eller hade lurar. Jag hade blivit väldigt kränkt. Men de står där och håller sig. Och jag blir så här då. Kan ni också bli det att ni ibland tänker så här. Nej, jag får ta på mig det här. Jag får bli den som låtsas lyssna och vara intresserad. Och så märker man jädra vad det var viktigt för henne att ha en publik. För då får man ögonkontakt och då går det inte att sluta lyssna. Utan då måste man sitta hela genomgången och låtsas. Intressant. Finns det nödutgångar i ett flygplan alltså? Ja, intressant. Så det finns en flytväst där under. Det var nyheten. Ja, okej. Får man inte röka? Va konstigt. Det är konstigt överhuvudtaget. Varför? Alltså att de ens säger det fortfarande. Att man inte får röka i ett plan. Det reagerar på starkt varje gång. När fan fick man det senast? Men 20 år sedan. Alltså, man får inte röka någonstans. Man får inte röka i flygbussen, inte i terminalen, inte i gaten. Varför ska man få i flygplanen? Här är det lugnt för fan. Det enda stället man inte kan öppna ett fönster på i hela Sverige. Nej, där kan man nog... Vadå, har ni slutat? Eller är det för att det är brandfarligt så de måste fortsätta? Men då finns det ju andra grejer också som är farliga. Så här, du vet. Och mina damer och herrar, kom ihåg att i den här flygten får man inte grilla. Likförbannat är det någon längst bak. Gäller det elgrill också? Jag hade verkligen en flintastek här som... Det är dålig. Hade jag haft det där jobbet... Jag vet inte hur professionell skulle man orka vara i längden. När ingen lyssnar. Jag är så otålig. Jag hade gett 2-3 veckor sedan hade jag nog börjat testa. Undrar vad jag kan säga utan att folk... Det är ändå ingen som är uppmärksam. Och mina damer och herrar... I händelse av tryckfall i kabinen ramlar varsin kräfthatt ner ifrån taket. Vi kommer ut med spritvagnen, det blir ett satans halabalo. Under varje säte sitter en flytväst och en visselpipa. Stoppa pipan i stjärten. Och spela en melodi av Linda Bengtzing. På den här flighten får man röka om det är crack. Och ni måste bjuda personalen. Tack för er uppmärksamhet, tack för att ni lyssnade, motherfuckers. Hör det bra. Alltså, ingen lyssnar ändå. Apropå motherfuckers hörni, vi hade en återträff med plugget. Vi hade en återträff med min gamla skolan. Jag är inte jättenöjd med den övergången. Ja, men jag fick en idé till en tolkning av en känd sång. Är det folk som kommer eller folk som går? Hej, 2 flygvärdinnor. Okej. Okay. Man kan inte säga crack utan de blir sugen och måste gå ut. Alltså, det är... Eller var det den där visselpipan? Jag ljuger så bra. Ja. Nej, men... Ja, det finns ju crackpipa. Man kan ju kombinera, men...
det var inte så jag skulle säga ikväll. Utan jag fick en idé till en tolkning. Vi hade en återträff med gamla plugget helt enkelt. Och träffade en gammal jättegod vän med. Jag har inte sett honom sedan dess liksom. Så det var väldigt speciellt. Här kommer den. Det gladde mig som bara den att se dig, gamla barndomsvän. När det var återträff med gamla plugget, du tog upp hur vi nästan jämt brukade dra så sjuka skämt. Ständigt värsta oseriösa tugget. Och nu stod du där som vuxen man och sa att det var kul minsann att se hur vi två bägge hade mognat. Hade du ja, hade du ja, hade du ja, hade du Det störde mig att nu skämdes jag lite för mitt yrkesval. När du blev bankchef, själv blev jag en pajas. Och du stod där klädd som gentleman och sa att det var kul minsann att se hur vi två bägge blivit rika. Hade du ja, hade du ja, hade du ja. Jävla plugghäst, du hade gått Handelshögskolan. Du bodde i en fet villa i Saltsjöbaden. Du hade gift dig med min ungdomskärlek. Och du skröt om precis om alltihop. Du körde runt i den senaste Tesla-modellen. Och du brukade spela golf med Anders Borg. Du ville byta telefonnummer med mig. Ville du ja. Ja. Sämre när jag tar folks toner och börjar sjunga om snabbmakaroner. Bra mycket sämre, jag sabbar typ helgen med sången om den begravda älgen. Bra mycket sämre när jag ändrar refrängen så Lisa Nilsson får mängela i sängen. Bra mycket sämre, nu så tar vi paus. Välkommen tillbaka. Det är bra mycket sämre. Ja, jag fick inte riktigt till. Fick inte riktigt till TV4-rösten där, men jag gillar ju den. Det är en stämningsfull. Den används ju till allt möjligt. Både TV och reklam, eller hur? Det finns något mäktigt med den här djupa rösten. Jag hörde en reklam faktiskt på Nickelodeon eller någon annan så här barnprogram. Jag såg inte själv. Jag tänkte, vad fan är det här för reklam? För det var, jag hörde att det var någon Lego-rymdskepp eller vad det var. Med den mäktiga rösten. Den flög väl runt och någon så här film. Så här. Hjälp rebellerna att krossa dödsstjärnan med nya rymdskeppet från Lego. Och sen, ni vet, vår generation barn som kommer nu, de är så jävla curlade. Och det var det jag reagerade på. Att slutet på reklamen var så här: rymdskeppet kan inte flyga på riktigt. Så var det fan inte när vi var små, eller hur? Det fick man ju lära sig själv. Man fick lego, oj, du kan inte flyga. Bra, då blev jag inte dum i huvudet nu. Alltså man... Det är så jävla curlat. Så, alltså om 15-20 år kommer de här barnen ha växt upp. Då blir det reklam så... När de är vuxna också. De får inte bli besvikna, eller hur? Postkodlotteriet. Vinn med dina grannar.
du kommer inte vinna. Alltså, annars stämmer folk. Det sa att du skulle vinna, men gjorde vi inte. Åk och festa med sköna människor på Birka Prinsess. Det finns inga sköna människor på Birka Prinsess. Bara så ni vet. Ja. Då har ni åkt med Birka Prinsess? På reklamen bara, woo, snygga människor, coolt. Sen kommer man till bara, var pensionär i rullstol? Vad fan är det här? Bingo. Jag ska sjunga en låt. Det här så, det är så att jag har ju inte alltid jobbat som komiker, utan jag hade ju ett liv en gång för länge sedan när jag jobbade liksom på kontor, och då var jag ju ung. Jag kommer ihåg, jag var den enda som var ung på hela företaget. Jag kände mig väldigt utanför. Alltså det var en heter hon? Anna Pettersson. Eller vad fan hette hon? Ska vi säga. Maria, ja, jag har berättat. Maria Pettersson. Jag vet inte, det är inte ens viktigt. Men Maria Pettersson. Åh, vilka minnen. Nej, jag skojar. Nej, men hon var på en annan avdelning. Men vi hade typ ingen sån kontakt. Och jag kände mig utanför. Och jag tänkte nu när jag har jobbat 20 år. Hur var det innan? Ja, fan, jag gör en låt om känslan. Jag minns när jag jobbade på Bonniers. De andra var mycket äldre än jag. De såg på mig som jag vore en skurk när jag föreslog after work. Jag är jävligt nöjd med det rimmet faktiskt. En jämnårig tjej fanns på kontoret, men hon ville heller ej gå med. Jag kände mig i mitt sinne mörk när jag fick böna och be om vår after work. Jag bad följ med på Ave Maria. Schyssta, följ med mig ut på Ave. Vi har ju jobbat hela dagen. Vi förtjänar faktiskt en runda på stan. Så följ med mig på en spontan. Tack. Klassiskt skolad publik. Operapublik. Äntligen lite klassiskt. Jag vet nu varför de inte följde med på AV. De andra. Och det var ju för att de var ju i den åldern som jag är nu. Alltså, de hade väl 3 ungar hemma också. Skulle hemma laga mat och vara trötta och jävla. Och även om de ville så fick de inte för sin fru. Eller, alltså man ligger ju på minus. Inte för att hon är taskig, utan man ligger alltid på minus. För att man ändå kanske har gjort något. Men jag vet inte vad ni tänker på nu. För ni fnissar fast ni har ingen aning. Nej då. Jag är en jättesnäll fru. Men alltså man... Och jag... Jag bara tänker att jag ska komma vidare här nu. Jag tar en klunk vatten. Nej men... Jag var ju i den alltså jag är på 20 år. Jag har inte tänkt på det själv att jag har hunnit bli äldre. Åren går, man tror ju alltid så här, men jag är en kille, fan jag är ju, alltså på riktigt, när jag träffar yngre komiker nu som är ganska nya så här, jag tänker att vi är typ samma, men de tänker fan där är Lenny Norman. Alltså förstår ni? Jag har gått och blivit Lenny Norman. Vad hände? Och jag
och jag har ju liksom en ton. Och jag har ju för fan, jag har små barn, två stycken. Men jag har också en ton och jag är en 16-åring. Jag är ju skitvuxen. Alltså, de är, och det är roligt. Alltså, jag brukar klaga mycket om så här, hur intensivt det är med små barn. Ja, det kan jag ju säga. Det är ju det. När man har små barn så, och de är väldigt intensiva. Ja, intensiv, det är fint att säga så. Istället för att säga att de är asjobbiga. Men alltså, de är... Jag älskar mina barn. De är så jävla intensiva. Och min fru, hon brukar ofta säga så här... Och det irriterar mig lite när hon säger så här... Ja, men det är tur att de är söta. Och det säger hon ofta. Det är tur att de är så söta. När de är som jävliga så säger hon, men det är tur att de är söta. Och, det kan, och jag tror ju på evolution snarare än tur. Jag har tänkt... Jag tror så här att om vi backar bandet 80 000 år... Jag tror inte att det är tur att intensiva ungar är söta. Utan jag tänker, om när vi var vandringsfolk... Tänker 80 000 år sedan man skulle till någon jävla bördig plats... Och flera timmars vandring bort. Man skulle ta med sig allt man ägde och hade... Och man hade då svinjobbiga barn som var fula också. Tog man ens med dem då? Alltså man tänkte, fy fan vilken ful och jobbig unge. Alltså då gick man nog... Jag tror inte att de kunde föra sina gener vidare, de här fula och jobbiga barnen. Utan det var bara, de tvingades bli söta för att... Och så det är inte, det är tur att de är söta. Nej, det är evolution helt enkelt. En del kanske tänker så här, men det finns ju fula barn. Det vet ju alla som har åkt buss. Men... ja, men det är... Ofta ser man... Men de är ju snälla. Har ni inte tänkt på det? Det är också evolution. En svinintensiv och jobbig unge. Eller tvingas med söt. Men sitter någon och är så här... Vad ful, men skitgullig och snäll. Då tog man ju med den. Så att det är evolution. Nu kanske någon sitter här. Alltid någon i publiken. Men jag har snälla och söta barn. Ja, tycker du, ja. Det... Och om det verkligen är så är det antagligen något skumt med det. För vet ni vad? Det finns ingenting i naturen som slösar med energi i onödan. Visste ni det? Det finns inget i naturen som slösar med energi i onödan. Tänk själva att du är ett svingulligt sött barn. Varför skulle du ödsla energi på att vara assnäll också? Då är det något skumt. Då är det ett psykopatbarn du har där hemma. Som försöker dölja någonting. Jag försöker bara... Var på din vakt, det är allt jag säger. Sen är inte jag en person som bryr mig särskilt mycket om någon är ful eller söt eller snygg. Alltså på riktigt, det var ju bara teorier. Så här. Jag bryr mig inte om. Jag skulle aldrig säga att, liksom, om Alexander Bard att han är ful. Så där. Nej, men han var nog jävligt snäll som barn. Det kan man säga. Men jag har ju en tonåring. Jag har märkt att det är som skillnad. Där har man utmaningar, andra utmaningar. Visste ni att det går inte in på... Alltså, när man har små barn, då kan man ju vara lite så här... Åh, kolla vad jag kan. De bara, åh, vad du kan. När man har tonåringar, de är inte imponerade av någonting som man gör. Däremot ska hon imponera på mig hela tiden. Med så här, visa så här, klipp på YouTube. Så här, kolla på det här. Hon är asimpad av någon så här, på American Idol eller X-Factor. Eller så här, talangprogram. Liksom. Och hon bara, kolla på det här, kolla på det. Hon visar mig jättemycket grejer. Så här, ja, det kan väl vara kul att se. Men när jag försöker visa någonting då. Tänker jag så här, nu ska jag visa något riktigt. Månlandningen 1969 finns. Vet, det är ändå på riktigt. De landar på månen liksom. Och hon kollar liksom 30 sekunder. Så här, det är ingen musik och det är svartvitt. Hej då. Alltså... Och jag fattar, varför är det så att de inte blir imponerade av någonting? Och jag kommer på vad det är, för att de är bortskämda med... När de kollar på de här talangprogrammen och idolprogrammen så bygger de alltid upp allting så smart. Om det är någon som är liksom, ja, har en gnutta talang, om någon har en gnutta talang, så då gör de ett förreportage där de målar ner förväntningarna först. Och det är effektivt, det är alltid så här... De hade sagt att han aldrig skulle kunna ta en ton för han föddes med bara ett huvud och ben. Som en huvudfoting. Han blev överkörd 4 gånger av sin egen morfar, men, och i morse dog hans hund. Men här kommer han in på scenen i en hemmagjord rullstol av äggkartonger. Och man tänker så att det här kommer gå åt helvete, det här blir inte bra. Men så ändå så hade han lite talang, det behöver inte vara asbra, men det räcker med att han är godkänd all. De lägger på några stråkar och man bara, oh my god. Eller en man, tonåringarna, oh my god. För kontrasten är så stor. Jag vet att det här funkar. För jag testade det på henne. Jag skulle visa... Aretha Franklin gick ju bort ganska nyligen. Och ja, sångerska, legendar förstås. Jag skulle visa... Hon hade gjort en cover på en Adele-låt. Rolling in the Deep. Svinbra gjorde hon den. Liksom. Hon är ju fan, var hon nästan 80 år eller någonting. Och så kom min dotter ner för trappan. Och så tänkte jag först... Nej! Jag ska ju inte höja förväntningarna. Så jag tänkte, jag kör det här idoltricket. Så jag sa, kolla! Hon vet inte vem Aretha är. Jag bara, kolla, de tog en gammal tant från gatan som fick sjunga en Adele-låt.
Och hon hade ju inga förväntningar alls. Och hon bara, oh my god! Det var plötsligt... För enda gången hon blev impad, hon bara, det här var det bästa jag sett. Hon började dela det till sina polare och alla bara, åh, det är skitbra! Så ska jag visa Beatles. Nu vet jag det. Testa. Då ska man inte säga så här, kolla, det här var världens största popgrupp på 60-talet. Då ska man bara säga så här, de gav alltså instrument till 4 efterblivna killar. Hon bara, oh my god! Ska... Visar man månlandningen får man säga, kolla, han är astronautdräkten här. Det är Ica Jerry. Svinbra tricks. Men jag hänger ju mycket med unga människor i mitt jobb. Det är så jag har insett att jag har blivit Lenny Norman. Och jag var på bland annat en komikerfestival på Åland. Och då insåg jag hur gammal jag har blivit. Eller hur olika vi har blivit. Jag är inte gammal, men alltså jämfört. De är så här 20-21 år. Och är så här, du vet, adrenalinstin när vi sitter i baren efter gigget. Och de bara, vi ska vidare. Så här, finnarna bara spricker av ren upphetsning. Och... Det är en massa andra prioriteringar. Och jag sa, nej, fan, klockan börjar närma sig 1:30. Jag går och lägger mig liksom. Och de bara, nej, vi ska vidare. Va? Och så säger de där, YOLO. YOLO. You only live once, betyder det liksom. Och jag tycker att det är otroligt felanvänd förkortning. Alltså uttrycket YOLO är världens mest felanvända uttryck. För det betyder ju ta vara på liv. Det enda livet du har, ta vara på det. Men det, alltså, ja, men klockan är 1:30. Båten går imorgon 7:10. Ska jag, om jag har ett liv, ska jag då liksom försova, missa båten, komma för sent? Frugan blir förbannad, skiljer sig, jag blir ensam, alkoholiserad. Alltså jag har ett liv. YOLO! Det är så jävla dåligt, alltså... Det borde användas till bra grejer. Fan, vilken fin sommardag. Vi går till stranden. YOLO. Men det är alltid när man ska gå emot sig själv. Så vi dyker från 11 meters klippan. Ja, men tänk om det är grunt. Nej, men fan, YOLO. Jaha. YOLO. Du får ju ändra det till you only lived once. För folk dör ju för fan. Liksom. Det är så mycket adrenalin i det där. Är det någon som känner någon som någon gång har pissat på ett elspår eller någonting? Så här, då är det ju någon som har skrikit YOLO. Bara för att bara liksom, kom igen. Någon som har varit i Las Vegas och gift sig med någon strippa och fått gonorré och fått visaskortet skimmat. Det är sådana som hänger med sådana folk som bara, YOLO! Ah, tack för idén. Vill ni höra Robin dra några av mina gamla one-liners? Ja, vilket tryck. Vi tar den här. Ta den överst, bara. Annars skulle han välja bort den. Okej. Jag frågade hur det var med hennes underlivsinfektion. Hon svarade, fina fisken. Ja, det är ju bra. Kvalitets one-liner. Ta en till. Fick hem en tidskrift om ADHD. Damp rätt ner i brevlådan bara. Ja, titta, en applåd på den där. Ja, ta en till. De gillar det här. Om man är på gaygalan får man utmärkt... Nej. Okej, förlåt. Jag läste fel. Det var upp och ner. Nej. Om man är på gaygalan och får... Sorry. Om man är på gaygalan och får utmärkelsen årets rövhål, är det bra eller dåligt då? Men eller hur? Man vet inte. Tack, Robin. Fan, vad svår den där var då. Mycket svåra ord där. Jag har tänkt lite. Jag ska göra ett nytt försök på att dra en djup historia för att vinna mina artistkollegors välvilja och svenska folkets kärlek. Dramatiskt ljus, tack. Det är nämligen så här, kära publik och Eva Dahlgren. Att jag har faktiskt ett handikapp. Det är inte så att jag får ställa bilen på handikappplats, inte på det sättet. Men jag har ett handikapp och det är att jag, och det har jag inte berättat förut. Jag är ansiktsblind. När det kommer till kineser. Och... Jo, men alltså... Sen vet jag att det här kanske kan uppfattas fel, men alltså... Jag säger inte att kineser ser likadana ut, utan jag säger att jag är ansiktsblind.
när det kommer till kineser. Och jag... Ja, det är inte skitstarkt det här heller, känner jag. Men det är ett problem i min vardag. Alltså, jag förstår ju själv att det här kan man antingen då säga, och så riskerar man att folk missförstår och tänker att är du rasist? Eller så, eller så blir det som jag har gjort i hela mitt liv. Man går och håller det här inom sig. Och så får man då låtsas. Alltså, jag sitter liksom och, om jag sitter på en film tillsammans med någon annan, med en film med mer än en kines i, då får jag låtsas förstå handlingen. För innerst inne fattar jag, jag sitter och tänker, fan, ringer han till sig själv? Nu är mördaren snäll. Alltså, du vet, jag... Och det är jobbigt att gå och bära det här inom sig. Nu berättar jag det här. Och det... Det är inte säkert att det här blir jättestarkt. Men jag ska förklara för er. För mig är det så här nämligen. Att det här är ju ett vardagsproblem. Alltså. För att i våran förskola har vi två familjer med ursprung då från Kina. Och... Då händer det ju dagligen att jag kommer in i kapprummet samtidigt då som ja, på eftermiddagen kommer då en kinesisk vuxen och så är jag kan ju sköta det här snyggt. Jag är ju socialt kompetent. Man låtsas ju som ingenting och så här, ja. Men ungarna har ju ingen social kompetens. Alltså, när ungarna ser att det kommer en kinesisk vuxen så börjar de ropa Chang! Din pappa är här! Och jag hoppas, vi bara hoppas nu att det är Changs pappa för det blir lite pinsamt. Och Chang kommer springande i full kareta liksom. Nej, då är det inte Changs pappa. Då är det Sungs mormor liksom. Och man står och... Ja, och ungarna kan inte... det är så jävla pinsamt. Och det är en stel situation. Men de är assköna de här människorna. Så du vet, ena farsan där sa till mig så här. Han sa så här. Du, för han kände att det är konstig stämning. Han sa så här. Vet du vad? Du behöver inte känna att det här är pinsamt, sa han. För att... Jag vet att ni har svårt att se skillnad på oss. Men det är likadant för oss. Fast åt andra hållet. Så. Först när han sa det tänkte jag. Vilken jävla rasist. Nej men det var första reaktionen. Blir man ju lite kränkt. Man sa nu jävla smäller det här. Men då hade de flyttat lite på sig. Så visste inte vem som var Sungs mormor. Eller liksom. Man vill inte. Ja. Men jag tänker. Alltså helt ärligt. Mellan oss här nu. Är det inte lite större skillnad ändå? Alltså om man ska vara helt objektiv tycker jag att vi har väl ändå sinsemellan här i de nordiska länderna här. Vi har ju ganska olika hårfärg. Vi kan ju ha blont hår eller brunt hår eller rött hår. Vi kan ha krulligt, rakt, lockigt, blåa ögon, bruna ögon, gröna ögon. Alltså vi kan ju vara så himla... Alltså kineser har väl i regel bruna ögon och svart, rakt hår, pottfrisyr, likadant pyjamas. Gick jag ett steg för långt där? Där gick det. Ja, jag vet. Det finns två pyjamasar. Det gör det. Det här vita med blåa ränder och den blåa med vita ränder. Jag har sett det. En kung fu-film. Men, nej, men det är ju svårare för fan. Och för mig, det här blir ett integrationsproblem. Och nu kommer det riktiga problemet. För att min mellandotter, hon är 5 år. Vi tar ju hem andra ungar ibland. Så här, kom och lek hem hos oss och så vidare. Men det blir ju... Alltså, man frågar ju först. Annars är det kidnappning. Men... Men det, man dras ju från, om man inte riktigt vet vem som hör till vem. Det är pinsamt att erkänna det efter 2 år på samma förskola. Och dessutom har jag så här, du vet, jag tänker ibland så här att skämt Tourette's. Att jag inte kommer hänga, du vet. De har ju börjat sova över oss fram. Det är dags för det nu. Tänk om man skulle bara, hej, din dotter kanske vill kinesa hos oss. Eller varför skulle jag säga det? Men jag tänker att jag kanske kommer... Men mardröm, det är ju en mardröm att man tar hem deras barn och man kanske har tagit fel barn. Eller vet man, fy fan vad pinsamt. De kommer klockan 18 och ska hämta. De kommer och ringer på liksom pling plong. Eller så här ching chong kanske. Eller det är väl pling plong ändå. Men jag tänker att det kan... Ching chong. Det är dem. Nej men att man liksom får en klump i magen. Vad fan kommer de igen? Liksom man öppnar dörren. Kommer ni igen? Vadå igen? Vi har inte varit... De har redan lämnat barnet till de som kommer kinamaten för en halvtimme sedan. Vet... Man försöker trösta, det gör nog ingenting, för det var nog fel barn ändå. Ett barn är nog kvar på förskolan. Nej, det är svårt. Jag tror att Eva Dahlgren hade tyckt om mig efter det här, men... Nej, det är svårt. Det är svårt. Jag tror att jag ska sjunga några låtar här. Jag tänker att jag ska sjunga några
när de tolkar mina låtar igen, vilka det nu är som kan tolka. Jag tänker Tommy Körberg, han har en jävla bra pipa, och han kunde få sjunga min fina kärlekssång som jag faktiskt skickade in till Melodifestivalen en gång, och den kom inte med. What are the odds? Här kommer den. Du är vacker, du är fin, men din andedräkt luktar lite surt och unket på något sätt. Du är underbar och ljuv, men din andedräkt skulle nog bli bättre av snus och cigarett. Din stank är fullständigt förfärlig, och man ska ju vara ärlig, snälla ta en minst tablett. Ja, Tommy Körberg, han är duktig. Malena Ernman och jag hade nog gått bra ihop. Hon kunde fått sjunga. Men hon är ju väldigt sådär för allt möjligt, och det är bra. Jag tänker hon kunde få sjunga. Jag har ju skrivit en sång. Jag tänker på hon är ganska mycket så här med HBTQ-rörelsen, vilket jag är all for it. Jag skrev en sång en gång om Robin, för jag tänkte att vi passar så jävla bra ihop. Vi är på turnéer och vi har så kul. Jag tänkte så jävla synd att inte vi är bögar, för att det hade varit så jävla nice. Tyvärr är man bara någon jävla hetero. Men då tänker jag att Malena kunde få sjunga den kanske. Vi är inte bögar, men om vi varit det skulle vi säkert ha varit ett par. Vi är inte bögar, men om vi varit det skulle vi inte haft något rövhål kvar. Du är så bra på gitarr, men du hade säkert varit en mästare på skinnflöjt. Ja, Malena Ernman, gröna knappen under bordet. Ja, man gillat. När vi ändå snackar lite opera-stylen där. Loa Falkman har en otroligt fin, eller fin, han har den värsta baritonrösten. Jag vet inte hur bra jag kan imitera honom. Jag tror han hade jag hade velat att han sjöng min sång som jag skrivit en sång till min yngsta dotter. För det var lite problem att den här befruktningen var svår att genomföra, för att min fru blev aldrig gravid. Och du vet, det blev lite till slut ganska oromantiskt. Men jag har provat det här en gång. Du vet, man får börja tajma med liksom vissa kalender, dagar och klocka till och med till slut. Och det kan vara så att man måste, du vet, när vi skulle, plötsligt så ringer klockan en kväll när man typ har bråkat och det är jävla dålig stämning. Så man, nej, vi måste göka nu. Alltså det, du vet. Jag tänkte, det här ska min yngsta dotter fan få veta hur det gick till. Men Loa får sjunga. Jag tar bara refrängen. Det blev ett surjäk, ett riktigt surjäk. Ja, din mor var sur och jag var ilsk. Ja, det var ingen som var pilsk. Ett surjäk, ett riktigt surjäk. Ja, jag var mjuk och hon var torr. Ja, det var riktigt dålig porr. Surjök. Jag tänker, jag gjorde ju en tolkning när jag satt på toaletten. Någon tänker så här, oj vad du kan tolka låtar snabbt. Nej. Nej, men fy fan alltså. Det här var en incident. Vi var på Öland, ett gäng kollegor och jag, i samband med ett salmonella-utbrott. Där 200 personer hamnade på sjukhus inne i Kalmar, då, över bron där. Ingen visste, var finns salmonella? Man vågar inte käka på någon restaurang. Vi var där på Öland i flera dagar. Och man satt på hotellrum mot keso från Ica liksom. Det var ju skittråkigt. Efter ett par dagar så säger min kollega Johan Glans en grej. Ni tänker Johan Glans, men han är ju smart. Han bara, jag har hört. Och jag är säker på att han bara ljög nu. Han bara, jag har hört att om man äter riktigt starkt kryddad mat, då dör bakterierna. Det har ju ingen hört. Utan han bara hittade på det här, tror jag, för han ville käka riktig mat. Och vi chansade lite, vi var ju hungriga också, så vi gick då till en indisk restaurang som har stark mat. Och jag sa så här, vi tar inte ens någon meny, vi tar det starkaste som finns här på den här indiska restaurangen. Och det är det absolut dummaste jag har sagt någonsin, kan jag säga. Ni har gjort det här själva någon gång, eller hur?
Man får in mat i munnen och man säger, det här är inte rimligt. Det tar några tuggor innan man ens förstår magnituden. Jag har svalt flera tuggor sen bara, men vad i? Och då hade jag liksom ingen mat kvar i munnen. Men ändå var det svinstarkt i munnen. Och det slutade liksom inte. Den här jävla maten slutar aldrig att bli stark. Om ni fattar vad jag menar. Nästa dag. Då satt jag och våndades på en toalett. Då gjorde jag om den här. Det sägs att runt i världen man kryddig mat kan få. Men det kan vara svårt att tro om man inte smakat. Och det sägs det finns menyer med varningstexter på. Men det hjälper sällan den som redan ätit. För när något är starkt i munnen och bränner i din hals, fortsätter det bränna ner i magen. Man ångrar sig och långsamt blir man bättre på att se skillnad mellan paprika och chili. Allting kan gå i tu, men mitt skärtål kan gå i tusen bitar. Bjuder du mig på indisk mat så blir det kanske så. Vi tar den igen. Allting kan gå i tu, men ett skärthål kan gå i tusen bitar. Bjuder du mig på indisk mat så blir det kanske så. La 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 la. Tack. Och förlåt för att jag förstört den sången. Jag har gjort om väldigt många sånger, ska ni veta. Felicia är bög. Kan någon säga hur? Alltså, jag har ingen fortsättning på den. Jag försöker, men den öppnas jävla starkt. Jag kan inte riktigt öka. Jag har provat några gånger och tänker, jag kanske får feeling och hitta på något. Men det blir aldrig liksom... En gång så var det en kvinna som reagerade. Alltså, så här är det. Jag är... Om man känner mig, jag är liksom hur schysst som helst. Jag är för alla rättigheter och sådär. Så att, jag tänker, jag kan ju skoja om sånt här. Men då var det en dam som reagerade. Jag tänker, hon kanske tror att jag har något problem med HBTQ-rörelsen eller någonting. Så jag tänker, jag måste fråga, var det någonting liksom? För jag såg att hon reagerade. Hon grymtade till. Och då var hon var så himla... Det var modig och hon bara ställde sig och bara, det där, det rimmade inte ens. Jag bara... Vad det är din reaktion? Ja, hon störde sig som fan. Det var ingen rim. Och jag tycker det är väldigt intressant. Bara reaktionen också. Allt att det är så viktigt att rimma i musik. Jag vet inte, eller hur? Jag kan till och med tycka att ett rim ibland kan förstöra för mig om jag tänker att det börjar bli poetiskt. Om en text börjar bli så här, nu är det poetiskt här, så kommer ett väldigt tydligt rim. Då får jag känslan av att nej, men det här ordet har de ju bara valt för att det rimmar. Och då är det liksom ingen poesi... Om man ska överdriva, typ så här, see you later, alligator. Alltså man fattar ju att de har valt ordet för att det rimmar. Det är inte så att någon har tänkt så här, jag ska fan skriva någon slags farvälsång med en krokodil. Ja, det finns ett ord som rimmar. Alltså det är verkligen så här, after a while, crocodile. Jag fattar, så skulle man, varför är det så viktigt i musik? Man skulle ju aldrig prata så. Det skulle vara helt sjukt om man liksom tvångsmässigt... Alltså, ja, vi syns senare, sigenare. Alltså man, du vet, man... Ja, efter ett tag, tidelag. Alltså det, man bara... Det är helt absurt, men i musik, nej, då måste det vara så. Och det är intressant. Det är intressant att vissa ord kan få sån betydelse. Som till exempel, jag var ganska noga med när vi fick vår andra dotter. Så tänkte jag så här att, för då hade det hänt grejer i samhälle och man vill liksom att vara noga med det här med jämställdhet. Och så tänkte jag, i vår familj så ska vi använda de här orden snopp och snippa. Snippa är ett tämligen nytt ord liksom. Men det är två jämställda ord, det är bra. Snopp och snippa, lika mycket värt, det hör man ju liksom. Inte som när jag växte upp, var det snopp och kissemoj i vår familj. Så här, nej, det väger inte lika mycket så här. Snopp, kissemoj, nej det ska vara snopp och snippa. Då blev jag motarbetad av min egen dotter. Hon förstod inte sitt eget bästa här för att... Det, ja, men det berodde på att det var en pedagog en professionell pedagog i våran förskola som hade klantat sig lite, tror jag, för att hon hade i samband med något blöjbyte eller något använt det otroligt gulliga ordet lilla fiffi.
Vi torkar lilla Fiffi. Så det är jättegulligt, men det är alldeles för gulligt. Jag hör mig så här, snap, lilla Fiffi. Men då ville min dotter använda det ordet. Så hon kallade sin grej för lilla Fiffi. Och det här var ju liksom precis när hon höll på att lära sig språket. Så det satte sig verkligen. För hon, det är lilla Fiffi. Hon använde det ordet. Jag var nej, det heter Snippa. Nej, lilla Fiffi. Och sen så fick hon en lillesyra. Och hon ville ju vara som storesyran. Så det var ju två som sa lilla Fiffi. Efter ett par år, det blir förkortningen Fiffi. Torka Fiffi och så vidare. Till slut, vem fan tror ni säger Fiffi nu? Min fru har börjat säga Fiffi efter sån. Inte om sin grej som tur är, för det funkar inte som dirty talk riktigt. Ta mig Fiffi. Ja, med min mjölksnopp då. Nej, men hon säger det om småtjejerna. Och jag blir irriterad att jag förlorade den här kampen, för jag tycker det var en välvilja från mig att det skulle heta liksom, snippa som ett starkt ord. Men också, hur fan kunde Fiffi bli en synonym för tjejernas kön? Fiffi är ju redan ett ord i vårt språk. Det är ett adjektiv. Men gud, vilken fiffig soffa här borta. Det är så här. Jag blir helt, alltså jag kan inte gå på något möte och ta det seriöst om någon är så här, men du har väldigt fiffiga idéer, Thomas. Så här. Ja, men tack. Man vet ju inte. Sjukast av allt. Jag firar ju midsommar i somras uppe i Roslagen hos min faster. Jag har inte tänkt på det. Hon har ju en liten hund som heter... Alltså... Fasters lilla Fiffi här borta. Och det var ju sjukt kul. Först vi hade druckit någon nubbe och någon öl. Och min brorsa och jag sa att vi måste få henne att prata om Fiffi. Alltså det blir... Han sa, hur fan kommer vi in på det? Det är inte svårt. Jag bara ställde en öppen fråga. Alltså, faster, har du trimmat Fiffi på länge? Oj, vad hon högg. Oh, jag har gjort en alldeles sommarfin har jag. Vi tyckte det var så jävla kul. Hon var ju så hårig innan, min Fiffi. Ja, vi kan tänka oss det faktiskt. Berätta mer. Och det gjorde hon. Vi ångrar oss nästan för att... Vet, man vill inte ha såna bilder på näthinnarna av sin faste. Man säger, ja. Hon berättade om deras granne Bengt som tar så jävla bra hand om hennes Fiffi. Och bara, ja. Jag får tvätta henne varje gång han har haft henne. För att det han leker så vildsint med Fiffi. Ja. Tack. Ja. Tydligen räckte det med att Bengt hörs nere vid gårdsplanen. Alltså, så blir Fiffi alldeles tokig. Alltså. Nu vet hon vad som kommer hända. Va? Men det är tokig. Ja, men glad midsommar. Hej på dig. Vi kom på att vi måste hem. Nej, men ord är viktiga. Och de är ju smarta. Mina tjejer, det går liksom inte att argumentera mot dem. Alltså fast de är liksom 5 år och 2 år, de här små. De är så envisa. Särskilt 5-åringen är ju liksom... Hon bestämmer, Emma. Det är så. Och hon har kommit på... Alltså jag tror... Jag har ju aldrig haft någon pojke. Jag har ju varit pojke själv och jag har 2 gudsöner. Jag är ganska säker på att tjejer är lite smartare än killar. I alla fall från början. Alltså lite mer avancerat. Som jag minns det, när jag vaknade upp och jag tittade på mina gudsöner. De vaknade upp, de kan ju vara så här 2 år gamla och vakna upp så här. Det är bara så, det är så enkelt. Va? Jag ska kasta en kloss och köra en lastbil. Det är liksom, det är basic. Mina döttrar, de kan vara 2 år och vakna upp så här. Undrar hur jag ska ta och manipulera någon idag. Alltså, man ser, det är någon hemma liksom. En klar agenda att påverka familjen på något sätt. Bara det är liksom de som bestämmer. Och 5-åringen är smart som fan. Hon vet att om hon kan ge mig skuldkänsla för någonting, då finns det förmodligen någon slags fördel för henne att hämta ut i slutändan någonstans. Oklart vad, men det är bra om jag har skuldkänsla. Och det här blev så tydligt. Jag hade bokat en resa till Egypten. Och jag är ju frilansare. Jag märkte redan tidigt att jag tittade på den här veckan vi skulle åka i kalender. Det kom in massa förfrågningar just den veckan på så här stora events och jobb. Så jag säger, vänta nu, jag kan inte tacka nej till allt det här. Det är bättre att jag tar de jobben och sen så skjuter vi på resan. Då kommer vi gå plus på det, för att då åker vi i lågsäsong. Va? Förklarade det här för familjen, inte skitlätt, men jag var pedagogisk och jag såg att hon fattar, för hon är ju smart. Men sen på kvällen skulle jag läsa saga. När inte jag giggar, då är jag hemma och läser saga. Då är det min tur. Jag tycker det är skitmysigt. Men då, när sagan var slut, så säger hon så här. Pappa, hur blev det med Egypten? Och jag bara, ja, jag har precis förklarat det här idag. Men okej, fick dåligt samvete igen då. Så förklarar jag hur det var. Nästa dag, det var då jag började ana oråd. För sagan var slut och innan jag skulle släcka lampan. Men pappa, berätta, hur blev det med Egypten? Ja, det blev så här. Fick jag förklara igen. Fortfarande dåligt samvete förstås. Man känner sig som en röv liksom. Man har lovat en grej och sen, det blir någon gång senare. Tredje dagen, då har hon lärt sig nya ord. Använder ord som prioritera plötsligt. Pappa, hur prioriterade du med Egypten? Det kändes som att köra in som en gaffel i hjärtat med salt på. Så här. Och hon höll på sig flera veckor.
Och till slut så känner jag, jag pallar inte ens att läsa saga om det ska sluta så här varje gång. Så jag sa så här, vet du vad? Ikväll blir det ingen saga. Då hade jag gjort en plan. Jag sa, ikväll så ska jag göra en hypnos på dig. Så att du får upplevelsen av att vara i Egypten. Hon vet inte att jag inte kan hypnotisera. Men hon gillar att leka. Så att hon gick med på den. Hon la sig på sängen som jag bad. Blunda, sa jag. Tänk dig. Alltså, jag hade en liten pendel först. Så gjorde jag ljud. Alltså, tänk att vi ligger på stranden i Egypten. Det är vågorna. Alltså. Det är lite sjöfåglar där ute. Hon älskar socker, min dotter, men hon får aldrig dricka läsk. Hon är 5 år, men jag sa, vi fuskar lite i Egypten. Vi köper en läskeburk här på stranden. Nej, skitmallig över den imitationen. Hon låg där och sa, nu är det kväll. Vi sitter på våran balkong i Egypten. Det är syrsor och cikador. Jag ser i ögonvrån, framförallt hör jag att hon börjar liksom andas djupt. Först blir jag helt kall. Jag tänker, fan, hon har hamnat i hypnos nu. Jag vet inte hur man... Jag tänkte, det är inte rimligt. Det är rimligt att hon nog håller på och somnar här nu. Men det kändes så fint. För jag tänkte att om hon sover nu, då är det ju som att hon sover rent mentalt i Egypten. Med den känslan. Så jag var så nöjd. Men jag fortsatte lite till då för säkerhets skull. Så. Nu är det morgon. Nu är det tidig morgon i Egypten. Shalom! Det var mina reta brevet där vi hade bokat. Då chockvaknade hon. Och skrikgrät. Alltså, när hon öppnade ögonen så kom det tårar. Så jag vill inte åka till Egypten, pappa! Ja, men då kanske vi kan slippa det här tjatet. Ja, man får inte vara dum. Men det är ju tråkigt med ungar som är intoleranta mot andras kultur. Nej, men vad fan. Jag tänker, vadå, vi får skjuta på resan. De kan ju hänga med mig till Gotland när vi åker till så mycket bättre huset. Ja, det var kul. Kunde vi grilla i flygplanet lite grann kanske. Man får så här skräckvision. Man öppnar villan, någon har bundit ett snöre i handtaget där. Akta, mjölksnoppen är lös. Plura? Nej, det hade varit fiffigt. Men jag har en tolkning till. Och det är så att jag fick inspirationen till den när vi fick hem en enkät från förskolan. Det var en sån anonymt liksom, kryssfrågor. Vad tycker du om tvååringens avdelning? Och det var ju inga konstigheter. Även fast det faktiskt var konstigheter. Därför att första frågan, jag reagerade lite. Det var då, är du förälder till en flicka eller pojke? Eller annat? Tvååringarnas avdelning. Och jag förstår ju, eller hur? Man fattar att det är någon som har menat väl här. Någon som vill vara så här, nu ska, alltså man ska ju vara inkluderande i ett samhälle. Vi har ju kommit långt med det. Men ibland tänker man kanske så här, åh, vad jag vill vara snäll. Och så tänker man inte riktigt. Alltså 2 år, jag kan inte bestämma åt en 2-åring vad hon ska identifiera sig som. Och hon vet ju inte ens vad identifiera är. Hon får ju bestämma det när hon blir stor. Men nu, hon är 2. På riktigt, 4 dagar i veckan är hon en katt. Alltså... Det är rätt tidigt i processen. Ska kryssa i annat och bara miau. Vad fan vill de? Och då tänkte jag så här, tänk om någon, för ibland man vet att folk vill mena väl. Tänk om någon vill mena väl i musikbranschen också. För att vi är ju otroligt gammaldags, vi musiker. Vi spelar ju låtar och vi lyssnar på radion på 60-talslåtar från den tiden då allt var väldigt heteronormativt. Va? Så det passar knappt in 2018. Tänk om det är någon som vill ändra på det där. Så jag tänkte, jag tar en sån här gammal hit och så gör jag om den till 2018 istället. Och det blev svinsvårt. För jag tog When a Man Loves a Woman. Lite väl svår kanske. When a man or a woman or a transgender loves a woman or a man or a transgender.
can't keep his or her or her mind or nothing else. He or she or she will trade the world for the good thing he or she or she found. If she or he or she is bad, he or she or she can't see it. She or he or she can do no wrong. Turn his or her or her back on his or her or her best friend if he or she or she puts him or her or her down. When a man or a woman or a transgender loves a woman or a man or a transgender, spend his or her or her very last dime trying to hold on to what he or she or she needs. He or she or she will give up all his or her or her comforts. Sleep out in the rain. If he or she or she says that's the way it ought to be. Well, this man or a woman or a transgender loves a woman or a man or a transgender or a non-binary. And I gave you everything I've got. Ooh, baby. Eller baby är också ganska nedsättande faktiskt. Ja. Ooh, person. Trying to hold on to your precious love. So baby, and a person, person, please don't treat me bad. When a man or a woman or a transgender or non-binary loves a woman or a man or a transgender or non-binary, deep down in his or her or her soul, he or she or she can bring him or her or her such misery. If she or he or she plays him or her or her for a fool, he or she or she'll be the last one to know. Because loving eyes don't ever see. Sista nu då. When a man or a woman or transgender or non-binary loves a woman or a man or transgender or non-binary, I know exactly how it feels. 'Cause person, you're my world. För det blir sämre när jag tar folks låtar och börjar sjunga om jihad sprängt båtar. Bra mycket sämre, en sämre kopia, när jag beslutar Ave Maria. Bra mycket sämre när jag ändrar folks hittar så att mitt stjärthål går i tusen bitar. Bra mycket sämre. Det var allt för oss. Tack för ikväll. Det här är Robin Tinglöf på gitarr. Tack, ni är grymma. Tack, Stockholm. Jag lär ta någon öl här i baren under någon som vill säga hej. Tack så mycket.